Tjernqvist. Krüger. Alldeles strax avblåsning då. Och här kan det bli ett AIK-läge med Ovoja. Vad gör han, Ovoja? Åh, vad gör han? Vilken miss! Det är 20.00 på klockan. Och Mark Ovoja gör en jättemiss. Frågan om de ska ringa på det där och se om tiden var ute. De måste nog ringa för att se om tiden var ute. Men vilken megatavla av Mark Ovoja. När det bara är någon sekund kvar också. Jag förstod inte initialt vad han ska ut och möta den här pucken som glider så pass fort emot den. Och sen måste han ju bara dra iväg den. Men vad gör han? Ja. Och jag var inne på det tidigare. Mark Ovoja har blandat och gett de här matcherna i Djurgården. Gjort många fina räddningar men också gjort en del misstag. Och det här är det största av alla de misstagen. Nu bara frågan om tiden var ute eller inte. För klockan står alltså på 20.00 när målet kommer. 20.00. Och det här är ju en sån grej man får ringa på då för att titta på om tiden är ute. Det är bång, vi ska säga det. Vi fokuserar bara på Vojas miss. Och vad ska man annars göra efter det här? Men det är bång som sätter dit pucken. Ja, han går hela vägen och skäl pucken av han helt enkelt. Nu får vi se vad domaren gör för tecken. Yeah. Det är ganska snabbt där. Jag vet inte vad det tyder på. Mål! AIK gör 4-2 på en monumental målvaktstavla från Mark Ovoja. När det återstår tiondelar eller någonting sånt utav den andra perioden innan det ska bli sidbyte.